Hold up, it ain't there. Wait for it to the core. What up? Harder! Say hi to camera. Hello! Otra vez recto. Trasky. Vad heter det på engelska? Splashing. Splasher är lagligt. Splashing! I'm splashing! You're splashing like a pro! Jag älskar mannen. Vad är det? Vad kommer heisen? Det är en man som kommer upp där nu. Nej, det är inte. Nej, det är inte det. Det är en man. Du kommer in nästa gång. Det var en sån slem man. Jag tror han vänta den. Jag kan inte tro det. Hade ni gjort det? Jag löp bara sån in i heisen och så.